Ja, det här är ju danskarro som faktiskt går på sån här sockkurs och lär mig lady styling. Och då ska man ju öva och gå i klackskor. Ja. Och hemma nu så tänkte jag att jag börjar lite försiktigt med lite tjock klack. Ser ni det? Ja. Så det är det jag dansar i just nu. Vi får också lära oss mycket såna här rörelser. Det här med att våga ta på sig. Våga ta på kroppen liksom. It's enough, enough. Och det handlar inte om någonting speciellt mer än just det här. Att man tittar till sin kropp lite grann. Att man liksom rör på den lite. Och sen så samtidigt så gör man någonting snyggt med sina händer. Då blir det liksom på något sätt mer live. Så det jobbar vi väldigt mycket med i den här sokgruppen. Då vi får lära oss vad som händer med kroppens olika positioner när man dansar. Att man kan liksom lära sig att stå rakt. Så här, det här är svårt. Stå rakt. Sen så ska man bara titta bak så här. Och så samtidigt raka ben och så drar man ner lite grann så här bara. Så långt som man har en rak rygg. Och så tittar man bara så. Det är så hon lär ut. Hon är jättebra, Lilly. Jag tycker väldigt mycket om henne. Och jag lär mig massor. Yes! Så det är bara ställ dig framför spegeln och börja öva. Och våga ta på er. Ja, det var lite av hur sockkursen brukar gå till med Lady Styling. Är ni intresserade? Vill veta mer? Hör av er! Sköt om er!